Jag är på väg till Falun. Lite serie till oss. Det blir bra. Det är ju verkligen. Det känns som att det är vinter nu ju. Fan, nu känns det som såhär, vad heter det? Vinterkuppen. Jag har sett banan. Nej, det var is på pölarna va? Mm. Ärligt. Ska du köra? Har du dubbdäck på fram eller? Dubbdäck är bak. Inte fram. Okej då. Du ska inte köra? Nej, ingen som vill ha mig i serielaget. Jag vet inte varför. Just det, i serielaget. Ja, så jag får ju... Nej, du får köra. Det känns ganska skönt då. Lite öm i kroppen idag. Såhär ryggen och skulderbladen. Det börjar komma lite mer och mer. Det syns som att du har kommit från krogen nyss. Eller? Ja. Finklädd. Jäklar. Det är någon annan som är här som inte fattar det. Det är för fan kross. Det är klädkod. Laxmackor, jeansskjorta och mustasch. Fan, vad är det inte folk fattar? Hur står det till? Ja, bara bra. Själv då? Ja, det är bra. Känns det bra inför tävlingen? Ja, det känns kallt. Kolla på banan där. Ja, jag har inte kommit så långt än. Har du några ord om tävlingen? Nej, vi tar det som det blir. Det ska vara kul. Hur tycker du banan ser ut då? Oh, men ganska bra faktiskt. Jag trodde det skulle vara hårdare. Ja. Inte så kladdigt heller. Den är omgjord lite rent. Ser varmt ut. Mm. Hemskt. 2 minus. Och den nalkas motocross. Så det kan inte bli bättre. Taggad? Ja. Jag ser verkligen fram emot att åka ut och skita ner en cykel till, för jag har ju bara 2 här inne som jag ska tvätta när vi kommer hem. Vad ska jag säga nu då? Är du speaker idag då? Det är ju 08. Vad ska du intervjua mig? Jag vet inte, har du planerat frågor? Nej, freestyler. Jag freestyler lite. Men det är du som kör mikrofonen idag antar jag va? Idag ja. Så det är du som har de bra frågorna. Oftast, så det känns som jag ska intervjua dig idag. Ja. Men hur länge har du varit med egentligen inom motorcykel? Ja, var väl med och startade motionskrossen någon gång på 89. 89, ja. Man blir alltid glad när man hör dig i mikrofonen. Jaså, ja, tack. Man hör dig i högtalarna, säger man. Ja, ja, så det är kul. Ja, det är trevligt. Ja. Själv tycker jag att jag börjar bli lite tjatig och nu är jag så gammal. Nej. Jag är så jävla gammal så jag börjar bli lite virrig i boetten. Alltså. Här har vi en riktig speaker. Legend, speaker-legend. Ja. Ja, men den här tjejen vet jag. Hon, nej, alltså inte kanske så spiken, men hon är fruktansvärd på att åka hoj. I skogen framförallt. Ja, men du gjorde det bra ifrån det uppe på myggjakten. Kan du göra något roligt avslut? Vadå? Ska jag hoppa och göra som Stina Wolter? Kan du det? Det skulle vara främt. Din pärna. Ja. Conny lever på mitt annan. Vad är Conny med? Ja. Conny! Nej, alltså, vi stod och pratade med Sören nyss över, man tycker Sören har hållit på länge, men det är ju ingenting, det var mot vad ni har hållit på. Ja, jag var på make-up nu. Hur många år körde du, Sven? 40. 40 år? 40 år. Ja. Vad började du på hoj då? Husqvarna. Silverpil? Ja, en ombyggd silverpil. Det är 250, den är med flinktopp och ölsgaffel. Var det på. Ja. och så är det... Hela fjädring bak, det var ju ingen fjädring egentligen, det var bara fjädrarna det. Tänker från ditt perspektiv, vad är viktigast liksom, man tänker skötselmässigt? För det är mycket det också, att du ska sköta de grejerna, att du ska åka på bra material liksom, och bra inställa grejer. Och då menar inte jag att grejerna måste vara ny, men jag tänker, vad tycker du är viktigt för att man ska kunna bära, för att du ska kunna bära frukt om man säger så, att du ska kunna nå framgång rent materialmässigt? Det är ju fjädringen som mest viktig i det skedet om man ska gå framåt. Det verkar ju inte att funka riktigt bra som de säger, bara att ta en original och köra på. Det duger liksom inte. Det är konstigt att de kan göra bättre och då måste man ha de grejerna. Har det någon betydelse om det står Kajaba eller om det står Showa eller om det står VP eller Ölins på grejerna? Det tror jag inte har någon större betydelse egentligen. Det tror jag inte. Men... Det är nog mer att man hittar inställningarna och lär sig den lampans funktion. Ja. Liksom. Ja. Det är fan runda av nu. Ja. Är slut minneskortet. Är slut på filmen. She's the beast in my bones. She gets everything she wants when she gets me alone.
like it's nothing. She got two little horns and they give me a little bit. Barnans förhållande då? Lika för alla. Nej, men det är väl... Oh, jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Jag tycker det är väl så, det är lika för alla. Men frågan är väl bara... Det är mer att man har en massa andra pappskallar. Och att man själv är en pappskalle kan man väl också undersöka av kanske. Nej, men det, kommer det på någon fläck där jag fryser på, då är det lurigt liksom. Så är det ingen snack om den saken. Farligt. Hade man åkt själv så dör en annan femma. Men... När man är bland massa annat folk och vinglar, så då är man ju... Då tänker man inte till att det är kanske lika runt som annars. Det är bra väder i alla fall. Och jag har mustasch. Vad tycker du då? Gå härifrån. Hur är det jämfört med Red sen då? Det är lite liknande material, tycker jag. Jag tycker hörni skulle bli sittande. Beslutet är taget av samtliga lagledare och därmed får vi väl ställa in tävlingen och vi återkommer så fort jag får reda på när vi har fått fram priser och ska ha prisutdelning vid framför klubbstugan för resultatet från den gällande resultatlistan vi har efter de tidigare körda tävlingar där vi har alltså i toppen SMK Dala, tvåa Bollnäs, trea Folkaren, fyra Rättvik Boda. Ja, vad säger ni om dagen? Jag vet inte. Det vart ju långvarigt. Det vart en lång... En lång dag fast. En lång dag, helt utan någon hojåkning. Du hann skita ner den? Ja visst, han åker ett varv och skita ner den. Sen... Nej, jag vet inte. Ska jag vara helt ärlig så... Nej, det var väl klart att det var ett bra beslut kanske att ställa in det om det nu var frysigt på banan. Mm. Men jag kan däremot understryka för 10 år sedan, då körde vi 8 timmar på is, snö och lera. Och det var novembergåsan. Det var ert tal om skulle ställas in. Och då var det mitt i natten. Folk gick vilse med spritflaskan i högsta hugg. Nej, då kanske det blev inställt. Någon tävling blev det inte i alla fall. Tyvärr. Mm. Dessutom så startade min cykel. Men han skitade ner den alltså. Ja. Ett varv. Det var ju bra då. Du har tagit rätt den här igen va? Ja, visst. Du gör för att du var på bankett igår. Jag låg i bussen och sov. Men det var du som skulle åka hit. Det vart ingenting. Ja visst. Eller så Monica. Då tycker jag att vi åker hem och tränar istället. Det låter bra det. Då åker vi hem och drar grusgropen. Vamos alla grusgrop. Jaha, mörs var jag. Ja.